41,34 eller 41,35. Lös ekvationer också. Så har vi a där. Så har vi 3 multiplicerar med x är lika med 15. Jag vill inte ha 3. Och motsatsen till multiplikation är division. Så jag dividerar båda led. Inte med 5, men med 3. Jag har räknat i huvudet redan. Det är därför att jag skrev 5 där. Här skulle 5 finnas. Så 3 gånger 5 är 15. Det vet vi redan. B. Då har vi 10p. Är lika med 270. Det är också multiplikation där, även de inte säger. Även ingen punkt där, så det är multiplikation. Så dividerar vi fortfarande med 10. När det är multiplikation så dividerar man. Så 27 där. Så 10 multiplicerar med 27 är 270. C. Då har vi x dividerar med 3 är lika med 15. Jag vill ha bara x. Så för att bli av med 3 igen, det är division, det är multiplikation. Så om jag multiplicerar båda led med 3, så får jag den här blir 1. Alltså 3x, det skulle säga så här, 3x dividerar med 3 är lika med 45. Och det här är 1. Så x är lika med 45. Så om du dividerar 45 med 3, då får du 15. Då har du gjort rätt. Så den här blir rätt om man säger så. Efter att du har kontrollerat. D. Så vi har P. Skriv så. 10 är lika med 270. Okej. Det här kan man skriva samma. P tiondelar är lika med 270. Så om vi multiplicerar båda led med 10. Därför att vi har ju division. Så motsatsen till division är multiplikation. Multiplicerar med 10 där. Så har vi, den här blir 1, så har vi p lika med 2700 den här gången.